Halloj, vad kul att du kom förbi. Jag heter Max, jag är platschef här i Globen. Följ med så ska jag visa runt. Det är här vi bygger våra relationer. Med stor frihet löser vi din utmaning. För att bygga är en lagsport och i vårt team är du nummer 10. Och det är här inne vi håller våra utbildningar. De bokar ni enkelt på renta.se. Och är ni en hel grupp så är det bara att kontakta någon på depån så hjälper vi er att boka in det. Det här är verkstaden som ger maskinerna all den service och underhåll som de behöver för att vara i högsta skick när de går ut till kund. Frida här står och håller på med en motorsåg som snart är redo att gå ut till kund. Och efter att maskinen är servad så ställer vi dem här så att vi snabbt kan få åtkomst till dem när kunden behöver dem. Vi har mycket hög tillgänglighet, mycket maskiner på hyllan för våra kunder ska inte få lämna det på en tomhänta och så är det bara. Och behöver ni hjälp med större etableringar och projekt så är det mig ni kommer träffa. Vi ses! För att hålla högsta möjliga service har vi valt att ha egna transportbilar för att hålla de snabbaste och flexiblaste transporterna till och från kundens arbetsplats. När du kommer in till oss i Globen så är du alltid välkommen att ta en kaffe i vår trevliga kaffehörna. Eller? Vad säger som en dricka? Kul att ni ville följa med mig runt här i Globen. Ni vet var vi finns, så ha det bra. Hej då!